Ja, hej, mitt namn är Leopold. I den här videon ska vi titta på BankID och hur man installerar på en Windows 8-dator. Vi börjar med att titta på hur man får hem det, och då gör man det genom att öppna upp en webbläsare. Jag har valt Internet Explorer och den anledningen att den är inbyggd i varje Windows-dator. Då öppnar man upp den och sen går man på Google och sen söker man efter BankID. Det finns lite reklam för det, men det som är intressant är den rad står hem för www.bankid.com. Det är alltså en officiella som då stöder flera olika banker, bland annat Nordea, Swedbank och Handelsbanken. När man då är inne här så har man olika val. Du kan välja att läsa den på engelska om du har lite svårt för svenska. Men det du ska titta efter är för privatpersoner. Här finns det olika varianter. Och till att börja med ska vi installera BankID, och då är det install.bankid.com som är intressant för oss. Så klicka på det. En ny tab kommer upp. Och tryck först på OK på att du godkänner cookies-avtalet. Sen väljer att ladda ner BankIDs säkerhetsprogram. Klicka på den. Då dyker den här raden upp. Och vi ska köra den direkt. En ny ruta dyker upp där det står installerar. Det kommer då blippa till. Det syns inte på den här inspelningen, men oftast dyker upp en fråga från user account control. Användarkontroll heter det kanske på svenska. Och då säger man ja. Den installerar då. Det här är på engelska eftersom min dator är på engelska, men din dator är antagligen på svenska. Det här brukar gå snabbt och det är bara att trycka på finish. Nästa steg är ju att installera drivrutiner för din kortläsare. Och det hittar man på respektive bank. Jag vet inte hur det fungerar med Swedbank eller Nordea, för jag använder inte deras banksystem. Jag använder Handelsbanken, och då går man in på Handelsbanken. Söker på dem, väljer deras hemsida. Väljer att logga in som privatkund. Här så tittar man längre ner för att ladda hem säkerhetsprogram. Och så är det första alternativet installera drivrutin för Handelsbanken kortläsare. Klickar man på den. Återigen så kör man den på en gång. Den kommer återigen att fråga om du är säker på att du vill köra programmet till en säkerhetsfunktion i Windows. Jag trycker på ja. Ta en liten ögonblick. Och sen kommer upp en meny som syns här. Och frågar om du vill installera kortläsaren för Handelsbanken. Du trycker på nästa. Sen väljer att installera. Och sen är det klart. Det du gör här efter är att plugga in din kortläsare. Ja. Tryck på slutför. Läser in. Ta några ögonblick, och när den har läst in mjukvaran för drivrutinen så behöver du starta om datorn. Och det tar en lite kort paus. Det man behöver göra oftast när man har kopplat in kortläsaren är att starta om datorn. Så jag rekommenderar att ta en paus och starta om datorn och sen kommer tillbaka till den här videon. När du har gjort detta så behöver du hitta det här BankID-programmet. Du gör det enklast genom att ta upp den här menyn och leta efter den och helt enkelt skriva in BankID i ett ord. Då dyker den upp som ett alternativ som BankID Security Application. BankID säkerhetslösningen tror jag att den heter på svenska. Och sen dyker det här upp. Det här dyker upp mitt BankID, och för att kontrollera att det fungerar tar vi upp webbläsningen, slår in BankID, följer hem, väljer privatperson, och här finns det att testa BankID.
är det där att den här till vänster att testa själva BankID och inte mobilbankID. Det är för någonting helt annat. Den kommer då kontrollera din version av BankID och sedan så kommer den fråga efter om det är okej att du ska köra det här webbinnehållet. Du har tre olika alternativ att välja mellan och du rekommenderar att pröva de olika. Redan pröva med underskrift för att kontrollera att det fungerar. Det är så man kontrollerar att BankID fungerar på en dator. En annan notering bara är att BankID kommer inte att gå ner i som en ikonbär vid klockan längre, utan den kommer att ha kvar som en helskärmsapplikation som ser här som jag lagt upp. Varför de har gjort det här vet jag inte, men det är så det ser ut i alla fall. Tack för att ni tittar, jag hoppas att ni har nytta av den här videon.